I mötet mellan AIK och HV71 så var det total dominans av hemmalaget i inledningen av matchen. Andreas Andersson i HV-kassen hade fullt upp minst takt efter ett antal bra chanser från hemmalaget. Så helt rättvist efter 5 och 56 kommer så ledningsmålet i spel 5 mot 3. Där Oskar Ahlström assisterad av Rastislav Pavlikovsky och Josh McNevin. Anledningen till AIKs totala dominans var numerära överlägen. HV71 bodde i utvisningsbåset. Men när man väl kom in och spelade 5 mot 5 och fick ordning på sitt spel, ja, då kom också kvitteringen genom Teemu Laine som är rätt placerad framför Viktor Fast. Och lite senare också kommer ledningsmålet. Det är Niklas Torp som skjuter och André Petersson som styr pucken och det är ledning för bortalaget efter de första 20 minuterna. 2:10 in i mittakten så kommer så det avgörande målet. Det är nämligen i numerärt överläge och det är Waterlinen, Davidsson och sist Törnberg som sätter 3-1 till HV71. Sen skulle det rinna iväg totalt. Här ser vi ett snyggt mönsteranfall signerat Daniel Grillfors, Jussu Hietonen och sen Kamil Piros. 1-4 efter 8:24. Sen skulle även 1-5 komma dryga 2 minuter senare och då är det Johan Lindström assisterad av Hietonen och Oskar Sund. Mycket lättare än så där kan det ju inte bli och Viktor Fast är både arg på sig själv och på backarna. För mycket hjälp hade han inte längst bak. In med Heino Lindberg istället. Det hjälpte inte för Kamil Piros sätter efter 11:34 sitt andra mål för kvällen. Den här gången framspelad av Torp och Bremberg. Matchen alltså avgjord redan efter 2 spelade perioder. Och det här händer i början av den tredje. 1-7 genom Daniel Grillfors. Men AIK skulle vinna den tredje perioden. För efter 3:23 sätter David Engblom 2-7. Och efter 19:39, alltså med 20 sekunder kvar, så sätter Kent McDonald 3-7. Och det är just den segern som AIK tar med sig inför mötet mot Södertälje i nästa omgång. Den här matchen slutar alltså 3-7.